julafton och välkomna hit till TV1 denna sista måndag i månaden juli. Här ska vi under kvällen få möta en ensamseglare som under sina 4,5 månader till havs lät kameror och mikrofoner registrera sina upplevelser och känslor. Och efter aktuellt väder och sportnytt som kommer på vanliga tider så återkommer familjen Makejan för den 8:e och sista gången. Och bland de medverkande ikväll, ja då återkommer kanske för många en kär bekant, nämligen Vargtass. Och det här avsnittet har också lite svensk anknytning, nämligen så att Gunnar Hellström har regisserat det här avsnittet. Men nu närmast ska vi lyssna till några av våra mest kända gospelsånger framförda av Arthur Eriksson, Bröderna Samuelsson, Mia Marianne och Per Filip, Torkel Selin och Victoria-kören. Att vara himmelsk miljonär är mera värt än guld. En gång i fjärran väst, vid stilla havets kust, jag fann mig själv en sommardag, mitt hjärta slog med lust och snart med mod på land jag stod. Jag tänkte gräva guld, bli rik och få bekänt, men mina planer gick omkull och jag fick ej ett cent. Men aldrig förr mig bättre än, ty jag blev frälst, jag härligt frälst. Att finna guld och glans, jag strävar i allt mer all flit att finna ärans krans. Jag ville å till högsta tå, jag tänkte ej på att när min famma föll, jag måste bort ifrån den gå och lämna mitt chatull på denna jord och själv bli mull. Men jag blev frälst, jag härligt frälst, och jordens skatter får vem som helst. Jag byter ej bort den skatt jag får, för miljoner jag går så gott. Att finna ära här, det aktar jag ej stort. Mitt namn i himlen skrivet är, och genom himlens port en gång jag går och kronan får. Betyder minus här, om kassan ej är full, att vara himmelsk miljonär är mera värd än guld. I banken där går ej omkull, ty jag är frälst, jag härligt frälst, och jordens skatter får vem som helst. Jag vill ej bort som helst.
Varför heter den Victoriakören? Vi har gjort en skiva med texter ur Victorias bönbok. Och då var prinsessan Kristina i studion på samma gång. Och hon passade på att döpa oss efter prinsessan Victoria då. Jag går i skogar, berg och dalar, följer mig en vän, jag hör hans röst. Väl osynlig är han, men han talar, talar stund om varning, stund om tröst. Det är heden god, väl var han döde, men han lever i all evighet. Sina får han följer, vårdar, föder med osäglig trofasthet. Sina får han följer, vårdar, föder med osäglig trofasthet. Allt vad vi till evig tid behöver, allt för evigt har jag i min vän. Allt som här mitt hjärta kan bedröva, känner han och hjälper det igen. Väl försvinner ofta vännen kära, men han sa det själv en liten tid. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter fröjd och fri. Sen en tid igen
Vilka är egentligen bröderna Samuelssons? Ja, vi grabbar, vi kommer från Värmland. Vi är uppväxta utanför en liten stad som heter Arvika. Och har växt upp på en bondgård. Och det är en bakgrund som vi är väldigt glada och tacksamma för. Men vi kom tidigt till Uppsala där vi började på att läsa och studera. Och så formades gruppen då för ungefär 10 år sedan. Och vi började på att resa till Amerika, vi gjorde våra inspelningar där. Sen dess så har det rullat på. Hur länge har du hållit på egentligen? Jag har hållit på och sjungit offentligt i 52 år. Får jag ta om det där? Jag måste räkna alltså. Jag har ingen som har någon kul ram. Vänta och se. Jag började sjunga när jag var 12-13 år alltså. Ja. Och det är 66 nu. Ja. Hur mycket blir det då? Det är vi 54. 54 år, ja. 54 okay. År alltså. Herre kär, tag min hand, led mig hem till ditt land.
vandra in i himlen. Ja, jag ska vandra in i himlens land snart en dag, halleluja. Ja, jag ska vandra in i himlen. Vandra in i himlens land snart en dag, halleluja. Åh, oh, halleluja. Åh, oh, halleluja. Åh, oh, jag har börjat gå den vägen. Ja, jag har börjat gå den vägen hem till Guds stad, halleluja. Ja, jag har börjat gå den vägen. Börjat gå den vägen till Guds stad, halleluja. Åh, oh, halleluja. Åh, oh, halleluja. Åh, oh, jag vill be att Herren leder. Ja, jag vill be att Herren leder mig ända fram, halleluja. Ja, jag vill be att Herren leder. Halleluja. Åh, oh, halleluja. Åh, oh, halleluja. Leder mig på vägen ända fram. Och hur länge kommer du hålla på? Ja, det vet jag ju inte. Det är klart att döden sätter ju stopp för första fasen av det här. Men sen blir det ju fortsättning då, i de nya tidsåldrarna.